Det var en svår tändrackare. Denna fru Jönsson har ingen stil. Munnen den läcker som en ventil. Hon är vulgär, hon är infantil. Man blir skrämd och beklämd. Och fröken Majken är rysligt fräck. Så hon provocerar och sprider skräck. På denna kurort är hon en fläck. Radikal, en skandal. Och min Maximilian, han har problem att andas. Hans sjukdom kräver att jag jämt ska vara där. Och maten den är vidre, personalen den är hemsk. Helt normal är jag den enda här som är. Men bortsett ifrån det så mår jag faktiskt ganska bra. Mina kroppsvätskor har återfått balansen som de ska. Jag bortsett från problemen är jag så som jag vill vara. Jag är stundtals nästan glad. Och lilla Hulda är dum och slö, liksom Sten i Lins lilla festemö. Och major Spets borde snarast dö. Men man blir trött, det är så slappt och slött. Och Sigfrid han vet inte vad han vill. Och den där Helin gör sig bara till. Och barnmästaren Persson är imbecill. Och schack, och vilket pack. Och maten den är dålig och sängen är förskräcklig. Och min getingstick har vuxit till en jätteball. Och vatten får man aldrig och vädret är skandal. Och jag är alltid rädd för eldsvåra och stöld. Men bortsett ifrån det så mår jag faktiskt ganska bra. Mina kroppsvätskor har återfått balansen som de ska. Jag bortsett från problemet, jag är så som jag vill vara. Jag är stundtals riktigt glad.